Rapunzelbollar. Välkommen till en ny video. Vi glömde spela in ett intro så att det är Johan från framtiden här, så får ni se hur det var då. Men det kommer hända jättemycket med den här videon, så häng kvar. Men innan ni går in och kollar på resten av videon, så lämna gärna en liten tumme upp. Och ja, har ni inte prenumererat så kan ni göra det för att stödja oss och inte missa när nästa video kommer upp. Man vet aldrig, kanske det är du som är med nästa gång. Häng med så ska ni få se vad vi har gjort idag. Men mina damer och herrar, utan att förlänga det allt för mycket, så då rullar vi igång videon. Nu kör vi. Jag har ett tips, vänta. Jag har ett tips till er föräldrahack, Anthony Irving. Jag har ett föräldrahack. Vardags lifehack. Så, tack. Vi får kolla sen. Här är föräldrahack. Nu ska vi se så jag inte filmar för mycket. Ser ni, här har jag ritat liksom upp en kalender. Och så här på sidan har jag gjort, jag har ritat en liten sax och en tand och allt vad det är, för då har jag skrivit vart de ska vart. Och sen kryssar vi efter varje dag. Just för att vi ska åka någonstans här i den här solen som vi ska avslöja sen. Det kan vi inte säga nu. Barnen vet vart vi ska. Det underlättar jättemycket i familjehemmet. I familjehemmet, nu låter det som att jag har... Nelly, du får vänta lite en stund så vi hinner plocka undan. Så här gjorde vi i fjol när vi skulle åka båt till, alltså kryssning då. Och då gick de varenda dag till kalendern och titta. Och sa snart ska vi åka, snart ska vi åka. Det var inte ett tjat, ett negativt tjat. Det var bara positivt att de pratade om det och var förväntansfulla. Och när det är stora ställen jag ska till med barnen, eftersom vi har 4 stycken, då vill jag gärna förbereda dem och säga liksom att så de vet bara att vi ska åka långt och vi ska åka bort. Och jag vill gärna förbereda dem på när det är inte över dagen, om man säger så. Föräldratips. Om ni vill slippa tjat hemma. Och samma med här, deras rutiner. Så jag har också skrivit lite. En badanka och tandborste, kran, bok. Och så kan de läsa vad som ska göras. Får se då. Går du spela på underläppen? Det gick. Då är du inte tillräckligt sur. Då är du inte så sur. När man kan spela på underläppen är man inte sur. What up homies? Kolla där bak. Där sitter en sur puppa. Just precis där. Jag brukar fråga om man kan spela på underläppen på den. Och vi har ju bilvinkel i vanlig ordning. Där är en hämtad. Så det blir så här som typ volym, du vet. När man stegvis hämtar volymen. När man ett barn, två barn, tre barn, har vi 4. Så nu är det högsta volym. Jag tänkte ha en bagagehål. Bagagehål! Bam, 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 bam. Tada! Ja. Hopp, studsboll, hoppboll heter det kanske. Pooldammsugare. Rabattkant. Trädgårdskant, vad fan heter det? Belysning. En påse med gott och smått. Samma sak, ni fattar vad jag menar. Våran fågel hittar, eller våran fågel. Våran katt hittar en fågel inomhus och la i sin matskål i morse.
Nu kommer nästa gåta. Hon var inne i natt. Så vart den där fågeln har varit, det återstår att se. Eller det får vi aldrig reda på, antar jag. Skithuspapper. Det går åt en del hemma hos oss. Sen har Johan fått ett paket då. Som det står pilar upp. Och de har ställt den upp och ner. Ja, jag glömde visa. Jag ska visa snart. Jag har händerna full. Nu så måste jag gå runt allting. För det står ett arsel där och pumpar. Så det blev typ en hov av något slag till poolen. En kroklist till trallet. Och en annan grej som jag ska visa sen. Jag vill bara byta om till varmare kläder och få ungarna och underhålla sig själva först. Så får Johan visa sitt paket senare. Så, nu har jag svirat om till varmare kläder. Barnen är underhållna. Så ska jag visa hur våran altan ser ut nu. Kliver man upp då på den här förbannade trappan. Allt det här ska ju rivas en vacker dag, för det är jättesnett och felbyggt av för ägare. Men ser ut så här nu. Det är liksom bara ser ut som fan. Hallen, köket. Så då köpte vi det här nytt i somras. För det syns ju. Mm. Teckningar, kolla där. Så där är det att ha barn. Det går inte att ha någonting i fred. Nej. Nu har jag torkat av äckelbordet och plockat av det. Eller flyttat på sakerna från bordet. Nu har jag öppnat. Så undrar ni, vad är detta? Det ska jag tala om för er. Det är tålamodsprövning för morsan. För mig ser det ut som typ kryckor för små barn. Men det ska bli nog bra. Det var instruktionsboken. Table decoration stand. Dekorationsställning för bord. Pöjtäkoristetteline. Må jag vara finsk, men jag kan inte prata finska. Färdig. Visst var det mysigt? Tänkte hänga flaggor här emellan på midsommar. Åh, det är så här fint att göra. Åh, mina armar. Jag jobbar på online, så här. Mm-hmm. Varför går det inte? Jaha, den var fan längst in. Ja. Det där blir väl bra. Då är steg ett klart. Nu letar jag efter steg två. Vad jag har gjort av detta här. Den ska vi ha. Sen ska vi ha två sådana till. Som jag tänkte linda runt stången. Och allt hittade jag på Rusta. Blir det här mot ljus? Nej. Nej. Allt hittade jag på Rusta. Det blir jättebra. Så. De här två. De två. Den. Och det här, och rösta. Alltihop. Den här trodde jag skulle kosta mycket, det kostar på 200 kronor. Jag trodde jag skulle allvarligt talat kosta jättemycket. Mm. Jag tror de här kostar typ 29 stycken eller någonting. Och den här kanske 129 eller någonting. Alltså det var ju, man bara, okej, okay, inte mer. Jag tror den här kostar 300. Den här? Ja, eller 299.
Jag kan ha fel också. Det här var lite pilligare, alltså. Den som inte har tålamod kanske ska skaffa sig ett. Så att du vet. Att den typ snurrar runt stången samtidigt. Som att man... Inte hänga dem på den där efter. Altan makeover. Och man tager vad man haver. Allt på bordet hade vi hemma. Förutom det där vi har nyss sett. Ska vi ge resten av altan? Ska vi bara kolla hur det ser ut. Man får ju mer energi av att städa nu när man har ett fint bord. Det här borde vara avlastningsbord i typ 2 års tid. Tack för mig. Ni får se hur det ser ut ikväll sen. Vi har varit och hämtat barn och så har vi varit till Bollnäs och handla. Dabbla. Sen när vi kom hem så stod den där. Det roliga är att det står ganska tydligt här. App. Jag vet inte om en... Jag tänkte, vad fan kan det där vara? Sen när man kollar på sidan. Aha. Den toppen har jag väntat på i typ ett år kanske. För den har blivit försenad på grund av corona och sen, ja, krig gjorde inte det bättre heller. Så att den, jag trodde faktiskt inte den skulle komma. Men lådan har jag redan så. Och nu har vi toppen också så nu kan vi faktiskt testa. Så vi ska ta och packa upp den här sen så ska ni få se. Så ser min rigg ut idag. Jag har en 5150 EBH låda som står för fint och ser guld ut. Sen är min gamla första lilla miniförstärkare som står bara för syns skull. Eller Bandit 112 Piven. Det är väl den jag använder. Och sen har jag en Metalzone pedal i. Sen har jag även en sån här huvudmetallpedal, men jag använder inte lika ofta. Men... Så det är väl främst så jag använder ljud just nu. För den där jäveln fick jag för jättelänge sedan. Medan den där jäveln kom ju typ... För, ja, igår och idag. Och... Ja, den har varit försenad i typ över ett år. Men det har alltid varit en liten barndomsdröm att ha en, just en 5150. För att banden jag lyssnade på mycket när jag var yngre använde... Gamla Pivin, 5150, mycket. Och sen så skulle de göra, släppte de där nyare modellerna fast det typ, ja det är samma sak fast typ ny, uppdaterat. Så nu har vi toppen till den lådan som stått där ett tag. Så ni kan ju få höra skillnad, det låter inte kanske jättebra i kameramicken men vad ska man göra? We'll be right back.
det vi ska göra nu är att vi ska byta ut de här grejerna mot toppen till den. Då kör vi en liten unboxing. Där har vi den, efter mycket, eller ja, jävligt många om och men. Men det ska bli kul att testa. Barn med studsbollar. Nu ska vi. Och här har vi insynsskyddet då, som ska bli svart. Hallå allihopa! Det var dags för höststädning både in- och utvändigt på den här bettan. Som ni ser, vi har barn. Ni kan ju kolla ner där på golvet hur det ser ut bara. Så här ser det ut invändigt i alla fall. Vi har svart. I bilen. Ja, ni har ju sett oss. Bilvinkel som vanligt! Så där ja, då är vi tillbaka på banan. Det är, jag tänkte att ni kan se inuti hur det ser ut. Så har vi tvättat den utanpå så då kan vi filma hur det ser ut faktiskt. Det är 7-sitsig bil då. En Audi. Tusen tack för att ni tittade på den här videon. Och glöm inte att likea och prenumerera för att inte missa nästa video. Så får ni gärna lägga en kommentar om vad ni säger hej eller vad ni tycker. Den första som lägger en kommentar kommer få en shoutout. Nu ska jag ta och fortsätta med nästa video. Så ha det så bra. Syns vi nästa gång Bilan Crew. Ta hand om er. Hej då! Vi ska börja på nya rabatten och börja måla lekstugan.
Snyggast att få sönder kramen. Den har flygplan från Tyskland. Jag hoppas att det är en tårta. Det här ska då vara en tårta. You are the sunshine.